Dags för kvällens andra titelmatch. Nu är minus 66 kilo. Fint besök ifrån Brasilien. Fernando Vieira från Brasilien. Och då, vi vet att de är duktiga. Och det här är en extremt duktig fighter. 6 vinster, 2 förluster. Och så är han så BJJ Black Belt, Brazilian Jiu-Jitsu Black Belt. Och Mundial Champion. Alltså har vunnit en av de största tävlingarna i Brazilian Jiu-Jitsu som finns. Här har vi Taylor Tate, precis Mundial Champion. Han coachas av Ninja, som är alltså Murillo Ninja Hua, som är Mauricio Hua, Shogun Huas brorsa. Och de är några av mina favoriter, men även några av världens bästa fighters. Eu me preparei bem, treinei bastante, faz desde ano passado que eu tô treinando direto, focado no evento aí, e tô bem preparado. Então, minha estratégia é... não tem estratégia, né? É pra cima e que vamos ver na hora da luta como vai acontecer, né? Desenrolar a estratégia na hora da luta. Eu acho que uma finalização, né? Fernando Vieira tar emot publikens jubel i Lisebergshallen. Fullsatt. Den sista fighter som kommer in i Lisebergshallen ikväll. Martin Svensson. Det här skulle bli helt otroligt spännande. Martin har ingenting att förlora här. Han kan gå in och göra förhoppningsvis sitt livsmatch. Han har varit med i 3D Zone tidigare. Ja, 70 kilo väger han med. Han har gått ner till 66 kilo nu. 1,86 lång, riktigt lång. 5 vinster, 1 förlust. Amatör 6 vinster och riktigt bra record totalt sett också. Den här killen är riktigt bra på backen och han är som sagt aggressiv. Han kan förvalta en chans han får. Jag har förberett mig genom att träna väldigt hårt och väldigt seriöst. Det känns skönt att byta viktklass. Jag känner mig större, starkare och tryggare i en lägre viktklass. Min styrka är att jag kommer att vara väldigt lång nu. Min gameplan kommer att vara att försöka hålla honom på avstånd och hålla det stående så länge det går. Jag kommer att avsluta matchen med en rak vänster. Där går in i buren Martin Svensson för chansen till titelbälte i minus 66 kilo. Här ser vi ju hur lång han är när vi jämför med Marco. Det är 15 centimeter. Ja, det är otroligt mycket. Han nämnde ju även det att en av hans största fördelar är att han är lång. Så om man kan utnyttja det. Här ser vi det verkligen när de står så, upp. Ja. Martins knän är ju redan ganska nära Veiras huvud. Kör vi igång då? Kan vi kolla på. Första ronden. Känns som att han kommer skjuta direkt här, Fernando. Ja, kan Martin möta med ett knä då så kan det gå fort. För Martin vet nog att det kommer ett skjut. Mm. Känner man lite grann på det där. Ja. Det blir spännande. Som så mycket kortare fighter så Veira, Fernando vill nog vara antingen utanför Martins reach eller så vill han vara inne. Han vill aldrig vara på halv distans. Precis, det här vänsterbenet här borde vara farligt också. Genom att han är south pole så har han en bra öppning på spark. Ja. Respekt här mot varandra. Ganska trevande i början. Martin känner lite grann. Fernando känner lite grann. Nu är han ganska nära ringburen. Känns som att Fernando kommer skjuta när som helst. Man ser att båda de här killarna är bekväma i en bur. Alltså, de tänker hela tiden. De tittar på öppningar. De vet att det minsta lilla deras motståndare släpper till. Då kommer de agera på det. De har snart läst av varandra. När man skjuter så går man
alltså för en nedtagning. Det kan vara en double leg takedown, det kan vara en single leg takedown, det kan vara hip thrust. Men när vi skjuter in så överbryggar vi ett avstånd och tar ner. Där har vi en fin spark av Martin, här utnyttjar han sin längd. Och han gick direkt på en armbar. På marken, nu är det, oj, akta nu här, nu är det benlås. Han går på benlås. Och här är ju Fernandos position. Det är hans game. Jag skulle gissa att Fernando har nog ett otroligt register. Ja. Och det är en stor att vad som, vilket lås som helst kan komma när som helst. Fånga jabben och gå direkt på armlås. Det är tufft. Nu får du bevisa dig, Martin. Det är långa ben att ta sig förbi där för Fernando. Ja, han får halvgard. Fernando som är så välmeriterad på backen. Och svartbältare i BJJ. Och med ett stort track record. Här ser vi att han sätter in, han nu kommer han försöka trycka ner hans precis skolbokpassering. Men Martin får in andra knät där. Men det är om Fernando trycker ner höften nu så är han förbi direkt. Men precis. Där. Och Martin jobbar in sitt ben igen. Bra. Ja, ta god. Bra jobbat. Snyggt jobbat. Det är bra jobbat, Martin. Fernando går förbi direkt igen. Arbetar hela tiden. Och kommer till mount. Det är det där typiska, va? Som arbetar hela tiden. Och Martin behöver komma. Han exploderar bra där och försöker komma därifrån. Skulle inte bli helt förvånad om det kommer en armbar snart där. Han har ju sån position. Han är så positionsstark, Fernando. Ja, det här är ju som att se en dans. Det är helt fantastisk. Här ligger inte Martin bra. Nu är det armbar eller... Ja, han går på nacken där. Försöker sträcka ut honom. Det är tufft för Martin nu. Han får mycket stryk och mount. Vänta, nu kommer domaren bryta. Han passeras. Måste han skydda sig? Han har ju tekniker hela tiden för Fernando. Det är nytt hela tiden. Han attackerar konstant. Armen. Armbar. Klapp. Ja, det är klapp. Klapp på den. Jag tror, det såg ut som han försökte klappa, men han klappade bara en gång. Ja. Så de uppfattar aldrig. Han satt för hårt, han kunde inte klappa. Nej. Ja, han tog så hårt, va? Det var riktigt bra, den översträckte på armen. Ja, det är otrolig klassskillnad alltså. Ja, det här betyder... Fernando, ursäkta, var inte meningen att dra ut armen så hårt, säger han. Det här betyder inte... Men Sverige, 8 miljoner. Ja. Och precis börjat egentligen med fighting. Och Fernando... vi har Brasilien som har... Men Fernando fick ju också fighten precis det han ville ha. Ja. Ja, det var snyggt jobbat. Det var nog en wake-up call för många svenska fighters, tror jag. Kan du ge den till... Matchen är till ända och som ni såg, inte ens när det började knastra i armen så ville han ge upp. Så en applåd för sin tapperhet till Martin Svensson. Bra kämpat från Martin Svensson. Men vi har en vinnare efter en fantastisk uppvisning i jiu-jitsu. 4-33 i första ronden. Han heter Fernando Vieira! Ja, vi står här med Fernando Vieira. Precis vunnit på submission. Fernando, were you intimidated by his height? Não, claro que não. Lá na academia, na minha equipe, tem vários atletas altos. Então eu treinei especificamente para isso. Altura não é problema, não tem problema. What's your plan to just take him down and then do your thing on the ground? Com certeza, né? Com certeza. É, minha raiz, eu sou 3 vezes campeão mundial de jiu-jitsu. Então é isso aí. É isso mesmo. Thank you very much. Congratulations. Hope to see you in Sweden sometime again.